Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Extra öppet nu i december. Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racketcenter. Tennis, badminton och squash spelar ni förstås hos oss. Karlstad Indoor Golf. älska golf året runt. Hockeytown. Elektra Lindblad och Autohallen Husbilar. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till Glimt Sports Hockeymagasin här. Det blir det sista för året här där vi kommer att ta ett litet pejl på hur det har gått så här långt under den här säsongen. Och Gäster som vanligt i det här programmet är Roger Johansson, välkommen. Tackar. Och Thomas Rönnqvist, välkommen. Tackar. Grabbar, vi börjar med Thomas, och ser du de, hur det ser ut idag? Ja, det är ju fortfarande ett väldigt konstigt läge. Och eh, tabellen haltar ju fortfarande. Och Vissa lag, som Bynäs till exempel, ligger ju rejält efter i antal matcher och även poängmässigt. Så att det är ju en liten konstig situation vi har hamnat i, men vi får väl hoppas att det går åt rätt håll. Mm, vi vm på gång också. Det, det här har påverkat hockeyn, sporten? Men det är klart det gör. Och, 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 som du sa, det är många lag som har JVM killar som, som sitter där borta nu. Men det är också rätt, att NHL ryktas dra igång. Så varje dag nu så läser vi om att det är spelare som lämnar sina lag. Och, och, hur, hur kommer det se ut efter det? Finns det pengar att plocka in ersättare eller, eller kommer man spela med, med egna juniorer? Så Intressant skulle jag vilja säga. Mm, väldigt intressant. Vi rullar igång direkt. Och 14 plats, Brynäs, jag tippar de 9. 18 matcher, 16 poäng. Laddar på bra före säsongen. Men de spelar som Patrik Berglund till exempel, det har, inte synkat, det har inte kuggat i riktigt för Brynäs i år, Thomas. Även om man har spelat mindre matcher nu och ligger sist, det har inte funkat. Nej. Nej, det har det inte gjort. Och, och, jag vet inte om Peter har försökt. Och det ryktas ju om, eller de pratar om ibland att han skulle sätta ett nytt spel och lite sådär. Det är klart att varje gång det kommer in en ny coach och en ny ledare så sker det ju oftast förändringar kanske i spelet och, och så vidare. Och vissa kanske får nya roller och allt vad det kan vara. Men, men det är klart att de, det är ju en riktig besvikelse så här långt. Nu har de ju inte spelat lika många matcher men jag tror inte att de kommer att greja detta utan de kommer att vara kvar där nere när, det, när serien är färdigspelad. Mm, okay. det är Jättesvårt att säga, de har inte spelat så jättemycket matcher. Men något står ju inte rätt till när det blir en krasch, alltså, men den tänkte toppbacken Sigalet eh, hamnar på läktaren. Han är förmodligen en av de dyraste i, i laget. Eh, och klart att sådana grejer, det, det är inte bra för någon. Mm. Men det är inte bara att det förändrar sig. Eh spelet utan vardagen ändrar sig med en ny tränare också. Ja, men det är klart och givetvis att p vill sätta sin prägel på det som Thomas säger. Eh, sen ska ju de köpa också, spelarna. Och du har ju några som har varit med ett antal år eh, och de ledarhundarna köper inte de det. Eh, då kan det se ut som det har gjort. Blir det nere känns det som då. 13 Malmö jag tippar om 12 24 matcher, 24 poäng. Det är en poäng per match, det räcker ju inte alls här. Men har vunnit några matcher på slutet här nu. Eh, tappar ju Händemark, även om inte han kanske har varit eh, så bra som han brukar vara. Jag ska ju över till San Jose. Och, eh, det pratas om nya spelare in. Det är, det är oroligt i Malmö och går in med en låg budget ifrån början. Ja, nu, nu har ju inte Händemark åkt än, eh, som många andra, men han åker väl kanske vilken dag som helst. De har och kommer plocka in två amerikaner. Det vet vi om. Och det ryktas om stackars Fagervall varje dag nu att han ska få kicken. Men på något sätt har de vunnit de tre sista matcherna. Med att Oskar Alsenfelt har stått på huvudet. Och målvakter är så otroligt värdefulla. Gör de bara en kanonmatch, ja då kan de rädda åt alla sina lag. Och det tror jag är jätteviktigt för just Malmö. Att Alsenfelt måste vara frisk. Då finns det faktiskt hopp för att eh, Hockeymässigt kanske inte de är de bästa men de, de krigar. Eh, och det gillar jag med Malmö för stunden. För det har varit lätt att lägga sig i den här situationen och dö. Men de, de har knutit närmare faktiskt. Mm, Malmö för dig Thomas? Ja, nej, just nu så är de ju inne i en, en trend som är positiv för dem. men Det är väl lite grann som vi har pratat om tidigare att eh, eh, Malmö har ju inte de resurserna till att satsa, utan de har ju försökt med, med små medel att och överleva år efter år, men till sist så, så går det ju inte längre. Och jag tycker på något sätt att de befinner sig där nu. Det, det är inte lätt för dem att och liksom ta steg uppåt och avancera och bli bättre lag. Utan, de, de får det svårt, tror jag, även om de just nu är inne i en positiv trend. Så får man ju se, som Ragge säger, det är lite spelare på väg in. Vad det är för, för spelare, om de kan lyfta ett snäpp, eller hur... Det, men nej, de, de får det kämpigt. De mm, får det kämpigt och ett annat lag som, kommer, eller som får kämpigt, Oskarshamn ligger 12. Jag tippar om 14: fjortonde sist, 22 poäng, 25 matcher. Tio raka förluster här och uh, allt som fanns i början, det känns som totalt bortblåst. Uh, uh, fick väl någon injektion där när Oskarsund kom in, gjorde ju, gjorde ju några mål där men så blev han proppad. Och, uh, vart, plockar man, vart tar man kraft ifrån nu? Ja, det krävs ju en, en, en vändning snabbt. Nu är de ju inne i en oerhörd negativ trend som uh, de snabbt måste ta sig ur. Det var väl höstens lag lite grann där i början. De överraskade ju alla med sitt frejdiga spel och det var ju inte bara att de hade flyt och vann mag. de spelade ju väldigt bra. Nu har de andra lagen lite slow starters kommit igång på allvar och de, deras kurva har pekat lite neråt och det... Det är ju som med dem, som börjar så att snabbt på, måste vinna matcher för att få, få lite positiva impulser in i, i gänget. Men, men, de är ju tippade att vara ett bottenlag och, och mm. det, det kommer de ju att vara. Men, men om de kommer att vara 12 eller 14, det, det är svårt att säga. ja men De spelar ju på, på sitt sätt och det, de tummar ju inte på det. Utan, och Det är kanske där någonstans de måste lära sig tumma. När det är som tyngst, det, det flyter inte på. Och Då kan man inte göra de där insticken. Det var något mål igår, de ger bort. va. Eh, och Sen blir det lite så, i och med att de har inte har de här toppspelarna. Har inte kvalitet, riktigt. Nej. Så att när de ändå har gått bra, då har ju killarna spelat över sin förmåga. De har ett självförtroende. Allting nu har det börjat mm. naggas lite. Killarna kanske börjar tänka att jag kanske inte är så jäkla bra. Och så kommer förlusterna efter förlust. Va? Så att, eh, de behöver nog ett break. 11 mm. HV, jag tippar de högt som 5. 24 matcher, 25 poäng och William Rahm, grymt för honom där borta på hemmaplan. Kommer från, från Jönköping, får inte ordning på några grejer. Känns som att de tycker också själva att man är lite bättre. Det var ju på 00-talet Färjestad och HV som, som styrde skutan. Men, ett guld har naturligtvis skött dem på HV, men annars har det gått sakta man säkert neråt. Oroligt med Törnberg och, och Sund som Lamna och, och De unga killarna som skulle komma in och lyfta till Elias Andersson, Vedin. Nej. Nej, de har inte fått ut eh, alls mycket av den truppen som, som ser ganska intressant ut. Eh, men nu sticker ju Linus Sandin, Elias Andersson sticker. Jag vet inte hur det är med backen, Johannes Kinnvall. Sticker han? Du har tre man som är på JVM. Plockar in Lillis Lund till matchen igår. Det första han gör sätter skyttekungen på läktaren i Fredrik Forsberg. Eh, oroligt i gruppen. HV. Ja, nej, det är ju naturligtvis en jättebesvikelse. Och, och konstig, konstigt lag, konstig organisation kan man tycka. De satsar och de försöker hela tiden. Och det är inte så många år sedan de vann ett SM-guld. Men, nej, lite... Det är någonting som inte riktigt är som det ska där tror jag. Ja, pressen är ju enorm. Jag menar, hade Färjestad spelat som HV gör idag, då, där det har varit, då har det inte varit roligt. Nej, men det har de ju gjort stundtals så det är jo, klart säga, att då, då, då är det tugget igång. Det vet ja. vi ju. Och det är klart att eh, tabellen ljuger ju inte, utan du ligger där du ligger för att du inte har tagit mer poäng. Så, att, eh, så är det ju. Tia Linköping. Eh, jag tippar de 11, 21 matcher, 27 poäng. Var ju drabbade av skiten här i början av säsongen så man kom efter i matcher men stappa upp och har gjort ett bra jobb här. Nu fick man ju Block Little skadade det är ju en av de spelarna som kanske betyder mest för sitt lag i hela ligan. här. Han kanske han låg på en, hade han fortsatt i samma stil som han gjort särskilt 25 mål i år. Men vad säger du i Linköping? Ja, men Brock Little är ju en pålitlig poänggörare och det är ju en sån som alla lag önskar att man skulle ha i sitt lag. Nej, De var ju lite svårbedömda där i början och sen fick de Corona där och var borta och kom efter i antal matcher. och så. Men de har ju gjort det jättebra efter. Så, så Junland drar ju ett tungt lass och är ju den ledaren som de kanske behövde i, i, i laget och det har ju han tagit på sig nu. Och, och det var väl lite oroligt där med Jonas Gustafsson också slutade där i början och så vidare. Så att, men det verkar som de har börjat få ihop grejerna och det är lite yngre nya killar som kommer fram och visar upp sig och, och så de är nog eh, snarare på väg uppåt än neråt i tabellen. Ragge Linköping. Jag har ju jättesvårt för Linköping. Förra tisdagen satt jag och tittade på dem. Gör de en klockren match mot HV, vinner. 3-0 tror jag de vinner med. Sen kommer Färjestad dit på torsdagen. Mm. Då är de helt borta, Linköping. Ja, men då har man ju inte Block Little, han försvinner ju matchen före. Ja. Det är ju som att tappa Thomas Rundqvist eller Jörgen Jönsson. Ja, men det, men de det blir liksom ing, ing, ingenting. Nej. Och sen igår, plötsligt så går man ut och, och rivstartar och gör 4-0. Mm. För högst flux så är det matchen när Oskarshamn gör tre snabba. Mm. Eh, så jag vet faktiskt inte vad jag har Linköping om jag ska välja. Fågel eller fisk eller mittemellan, jag har inte en aning. Men jag tror inte de kommer klättra jättemycket. Inte. Nej. Ni Alexander jag tippar om 13, 23 matcher, 34 poäng. I år har man ju en, den här första kedjan med Sälarvik eh, och, och, och grabbarna, Rivik, eh, Camper och har ju funkat jättebra. Och även några av de här... har ju takt upp en liten bit. Juvonen i mål har varit lite bättre. och ja, de har... Stefan Hellqvist verkar ha fått ordning på... på dem. Vad säger du där, Leksand? Liksom? Överraskande bra. Men Juvonen i kassen har varit väldigt bra. Och gjort att de, de känner en trygghet nu. Sen som du säger, Sackrisson Men det Björn Hellqvist har gjort, som man heter, Eh, han har satt Sackrison med de yngre pojkarna. Vilket har gjort att... Jag tvingar på, honom att... Ja, på något sätt har de hittat. För Förut, har ju då, som förra året, då spelade Sackrison och Ritola och, och vilka det var. De var ju 115 år ihop den femman. Mm. Eh, så han har fått en, en ny kick känns det som. Och sen första linan som är eh, förmodligen SRS bästa formation. så att, eh, De gör det bra. Mm. det hand liksom för dig? Eh... Måste. Ja, de, de kommer nog att blanda och ge lite grann som de har gjort hittills skulle jag tro. Och det är ju mycket upp till, som ni säger, första linjen Det är ju de som drar lasset. När de är bra, då är, hänger några på. När de är mindre bra, då, då kanske inte, även om det finns några ljusglimtar i laget, så är det ingen som kanske kan ta på sig den rollen och, och, och dra laget. Utan det, det är, de är lite tunna tycker jag. De har mm. första linjen där som är riktigt bra, men Sen är det väl så där tycker jag. Den klassen på lirarna som är i den första linjen. det var ju sådana som spelade här för 15-20 år sedan normalt sett. Det finns inte så många i den klassen i ligan? Kanske framförallt som formation också, att de är så kompletta. De, de, det är tre, tre stycken som trivs ihop och de levererar i stort sett hela tiden. Men det vill till att de håller sig friska och att de orkar fortsätta. Åtta Djurgården jag tippar om 10, 25, 22 matcher, 35 poäng. Har börjat fått uh, få tillbaka lite poäng här nu. Hade väl lite tur men på sätt och vis. Villam Eklund blev kvar och inte kunde åka på JVM. Sen Mantas Armalis där har ju varit oerhört bra i kassen. Det känns som att det är på rätt väg för tillfället Djurgården. Ja, på något sätt så för tillfället så, så ser det ut som att de är på rätt väg. De var väl lite svårlästa där i början av serien och under hösten. Men det har poppat upp några av de här yngre killarna som har klivit fram ordentligt. Och, och, och Armalis målet har, har vuxit. så att, tittar man på tabellen så är det ju... De är ju och nosar FBK i, i hälarna här nu. De har, och dessutom har ett par matcher mindre spelade Så att de... De får man nog se upp med lite grann. Men jag tror inte att de hamnar högre upp än ett mittenlag. Jag gör det fantastiskt bra just för stunden. Jag fick tillbaka Josefsson. Och han är en av seriens bästa spelare. Linus Andersson, en kille de tog från Vita Hästen, öser in mål. Eh, Hittar ett sätt att vinna matcherna på. Eh, Dick vet vi, när han är bra, då vinner Djurgården. Igår var han bra igen, då vann de. Så att, just för stunden är de eh, ganska roliga att titta på också. Eh, så de har en positiv trend. Men som Thomas säger, över tid så tror jag inte de kommer räcka. Och får de några skador så, så kommer det göra ont i, i den truppen. Mm. Sjua, Skellefteå. Jag tippar de 26 matcher, 37 poäng. Vi pratade tidigare om de här yngre spelarna, Jonathan Berg, Wingeli och Fredén och det här, Den nya generationen. Sen har man ju Jocke Lindström, Möller, men... Vart tar det vägen det här, Ragge? Intressant, men nu har ju de ju fått hem Melke Karlsson. Han ja. ska spela året ut, han har spelat fem eller sex år i San Jose. En, en, en riktig grovarbetare som även kan göra mål. Kommer vara en injektion för Skellefteå så att ja, jag tror att de kan klättra faktiskt. Ja, det är ett lag som kommer in i perioder där de är fantastiskt bra och kan rada upp en 4 5 6 segrar på raken. Och vi efterlyste väl lite Eh, Jocke Lindström och, och Möller i, i höstas, eh, men nu har ju de börjat röra på sig och, och de hade ju en ganska bra trend fram tills nu har de väl torskat några här i, men ehm, ja. De, de, de är, man får alltid se upp med dem, alltså den farten de besitter och när, och när det funkar och bra powerplay och så vidare. – Det är ett hockeyfast också? – Ja, det är det. Och, och, och de är ju inne i lite i ett generationsskifte, så att man... Det blir väl lätt så då, att man... Man blandar prestationen lite grann. Men Melke Karlsson där blir ju ett bra tillskott. Han kan väl också kanske... Eh, hjälpa Möller och Lindström med att ta ansvaret och bli lite, lite i ledargestalt i laget. Mm, Sexa Färjestad, det där väntar vi med. Femma juli, tippar jag etta, 21 matcher, 39 poäng, har ett bra lag egentligen rakt igenom. Tippar i malm upp och ner i prestationer. Och... Lite överraskande. Ja. Vi har ju hyllat Luleå här ja. en längre tid och att Bulan ställer krav på dem och de går ut och levererar och de spelar likadant oavsett vilken tid på dygnet. Men Nu på något sätt har det gått lite grus i maskineriet och jag vet inte, jag kan tänka mig att har du haft en sån lång period med ett så bra spel och så vidare och sen så börjar det gnissla lite grann så, så kanske det blir eh, lite tjafs och lite gny och sådär och eh, spelare som är vana att spela mycket kanske får spela mindre och så vidare. Det, då kan det bli tufft att hitta tillbaka igen men jag är övertygad om att de eh, kommer att få ordning på det här och kommer att vara med i tätstriden i, i slutändan. det då? Det är klart att eh, Bulan är inte är nöjd med situationen som den är idag. Men han är så tjurig så att de kommer givetvis vända på den här trenden. Och hitta ett sätt, för, för stunden spelar de inte tillräckligt bra. Inte ens på hemmaplanen, jag menar 1-5 mot, mot, mot Rögle. Talar till sitt språk. Erik Gustafsson, kanske inte lika bra som förra året. Men det blir nästan som att de har två coacher. ja Bula och Gustafsson. Ja det blir det, och han har missat några matcher också. Ehm. Sen är det Jack Connolly. Ehm leverera hand och vinner dem. Sen har de fått en skada nu tror jag på och det var Petter Emanuelsson, en, en riktigt bra spelare. Eh, som ofta gör mål men också är bra på döda utvisningar. Eh, de har inte hittat en ersättare för honom. De spelar ju spelare som Klas Nolausson, det känns som lite är lite ja, bekväma spelare. De är bekväma och, och klart, de har kanske inte den farten heller varje omgång som behövs i, i SHL. Så att, men eh, Bulan och Bulan, han kommer inte lägga sig ner och dö. De kommer tillbaka starkare. Mm. Fyra Örebro, en av överraskningarna får vi väl säga i år. Jag tippar sju av 22 matcher, 42 poäng. Bromé försvinner väl. Eh, en av de bättre spelarna i ligan, underhållande och se på. A-bolls, eh, vi vet inte. Och sen så är det ju... Ja, det, är, det är ju ingen som vet vad, vad man får kvar sen här i Örebro. Här då. Riktigt. Nej. nej. Och kan man då hålla det här då? Jag, jag tror inte det, eh, för det är väldigt bra spelare som kommer försvinna om de åker. Eh, men att få två stabila målvakter eh, och på hemmaplan är de otroligt svårslagna. Och när de får det här flytet, eh, då är de bra. Så att eh, de kommer väl vara där, fyra, fem någonstans kanske. Jag tycker också att de... Eh visa kvaliteter och, och, och på något sätt en stabilitet, så att de ska kunna vara med eh, där uppe i topp 6, eh, absolut. Jag tycker de fortsätter att bygga lite grann på det de eh, visade i, under fjolåret. Och, eh, de förlorar någon par matcher där man tror att har en det roliga över, men de studsar tillbaka och jag tycker att de eh, överraskar faktiskt, att de över tid kan vara så pass bra ändå. Trea Växjö, jag tippar om fyra. 24 matcher, 43 poäng. Då tyckte väl alla att det var lite högt, det är många som har tippat dem långt ner, men Rosén kommer hem. Oerhört viktigt. Joel Persson får man på backen, en toppback i ligan här. Jack Drury får man in. Och sen så har ju, det är ju spelarna runt om vacknat till också. Så att nu är det Och Victor Fast, inte minst, i mål där då, som har en räddningsprocent på en 93 någonting. Som en som ut idag då, så känns det som en riktig utmanare faktiskt. faktiskt. Ja, och sen kom ju Jynge hem efter några år i, ja. i Ryssland och han, han fortsätter att leverera och göra allt alltid sina mål. Va? Så det han mådde skönt det, utav att Rosén kom också. Absolut, det va? Blir... Och, det, och det fanns ju en tanke i, mm. i Evertsson att han skulle värva det laget och bygga det laget. Eh, så det är väl det laget kanske som har prickat bäst med rekryteringen av spelare. Som då också har levererat, eh, fram till nu. Eh, sen, menar, de har kommit lite till åren. Eh, skada på Gynge eller Rosén, hur tacklar Växjö det? Det är svårt att säga om. Thomas Växjö? Ja, jag tror att det viktigaste är ju målvaktssidan, att Viktor Fast helt plötsligt har eh, snäppat upp igen. Och det, det inger trygghet och det, ja, Han kan ha vunnit någon, en, någon match åt laget också. Det, du behöver det, du behöver den kicken också, den, den tryggheten med att sista utposten är stabil. 38 år, sedan man har rutin betyder ja. eh, två Frölunda, jag tippar de trea, 25, 25 matcher, 44 poäng, men där har det också gått väldigt mycket upp och ner. Och man vet ju inte vad mycket Roger Rönnberg ligger efter spelarna, men det, det känns ju inte som att det är laddat varje, varit laddat varje kväll. Nu då. Det, det är ju... Nja, nej men det, så kan det ju vara och det... Vi får ju inte glömma bort heller, det är klart att det är en, en jäkla skillnad att spela inför ett fullsatt mm. Skandinavium än ett tomt. <laughs> och, och eh, Man vet inte hur de liksom förbereder sig heller och hur och de liksom på, ser lite på sikt också. Att man, man bygger laget för att ha... Eh, vara som bäst lite längre fram och så vidare. Så att, men de kommer absolut att vara med när det drar ihop sig. Det är jag helt övertygad om. Hur är för den, Intressant period nu för dem. Joel avstängd. Mm. Lennström lämnar för NHL. Elliot ska åka hem för bananförandet. Målvakterna har dippat oerhört mycket på slutet. Mm. De har fått några riktiga svårt. dyngsmällar. Um, Johan som har varit i fjärde, Hjalmarsson i fjärde. Um, balansen är inte riktigt där just nu. Där. Jag tycker att det, det är kanske någon femma som går den matchen. Men inte de här, vi är vana vid att se att det är fyra lines som bara tuggar och går. Så någonstans där har man hamnat lite på kant i, i lagbygget. Sen är ju, uh, Raymond säger på Junior-VM uh, Ja, inte sant till mötes i Göteborg. Egentligen snabba kommentarer du tycker runt det här med Joel Lundqvist och avstängningen? få fem matcher för det tycker jag är... inte bra. <laughs> då, <Rydå>, säger jag. Va? <laughs> det är, det är ju ingen avstängning, vad håller vi på med? Ja, jag, jag, säger, jag säger också det att han... rör aldrig en domare, säger jag. Nej ja, men det ser ju ut som att han liksom... Han åker in i den annars. Mm. Så att han liksom håller den framför sig. Det är ju... Ja, jag vet inte vart det eh, är på väg. eller det är ju den som frontar hela ligan i princip, och Där statuerar de exempel. Etta och Rögle. Jag tippar om sexa, 22 matcher, 48 poäng. Nu har man några matcher i handen också här i, i Rögle. Här, och det är ju många som blir bättre där hela tiden. De är jätterätt på det här. Även om man försöker stryka Färjestad nu då, så ja, men det totalt är sett. Är intressant, de, som du säger. De har varit på varje kväll. Mm. Eh, nu gjorde Färjestad en jättebra match igår. Men Rögle var inte riktigt på. Det var inte samma skärpa. Det såg man framförallt när de spelade fem mot fyra. Eh, de kom inte in i zon och det gick lite sakta. Eh, men just för den gruppen så tror jag det var en, en jättenyttig match. För nu kommer de komma ut till matchen på torsdag, möta Malmö. Och då kommer de flyga fram igen. så att, eh, Det skulle vara roligt att vara innanför kulisserna där och höra hur de jobbar och eh, kravställningen är. För som du säger, nästan varje spelare har blivit bättre. Mm. och Det är intressant. Mm. Nej, de gör ett bra jobb. De, de har ju år för år tagit steg. och, och eh, Nej, jag, jag tycker de... Det är kanske det laget som är roligast att se på så här långt. Jäkla fart och intensitet och... och många lirare alltså, också. Många lirare som kan det är göra... det. bra med förstås? Ja. Men jag tycker det ser ut som att de har fler som kan <laughs> visa upp det här spelet. Så att, jag, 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 är, jag är jätteimponerad av dem. Och så kommer Tambellini tillbaka också där så att... Ja. Det, där ser... Det, det är huvudfavoriten för dagen. För dagen ser de bäst ut. Ja, för dagen är de ja, ju... Ja, det, det gör de ju det är de blir... Det. Tabellen ljuger mm. inte. Så att, sen får vi se. Det är, nu flyter allting på då, ja, då är det är mycket enklare att spela då. Sexa då, Färjestad. Jag tippar de tvåa. 24 matcher, 38 poäng. En dålig start på, på, på den här säsongen då. och där de ju dras med nu också. Tog åtta poäng av tolv möjliga här. Ja, över helgen här när Färjestad går på, på julledigt om vi, om vi säger så. Och, eh, det krävs ju för att man ska börja och, och, och klättra sig upp i tabellen för att eh, man är inte mer än i den övre delen av mittfältet nu. Då. Det, det finns mer att göra. Ja det finns mer att göra och jag, jag är lite orolig för att de är så ojämna. Alltså de visar ju sina bästa stunder spelar de ju en bländande hockey och... ja, du tar matchen igår mot Rögle, jättebra bortamatch, men de släpper in några billiga mål lik Och det är lite så det har varit, tycker jag, från match till match också. I lördags, jättebra hemmamatch mot Växjö. Åker till Örebro och inte är med när matchen börjar. Alltså, det måste ju lära sig att göra över tid höja lägstanivån. Men eh, det finns ju kvalitet i gruppen helt klart så att det, det är, kan de bara liksom eh, skruva till det där och, och, och va, varje dag göra jobbet så, så ser det väl okej okay ut tycker jag. Jag gillar sista delen här. Målvakterna har steppat upp. Nu när folk har lämnat och, och några är borta så har Nyckelspelarna har tagit ett kliv fram. De har också mer istid än vad de har haft innan. Man har spelat på mycket kortare om folk. Igår gick man på nästan tre femmer. Men mycket länkvis han, han var överallt igår. Han, han levererar alltid offensivt, det vet vi. Men var jätteduktig defensivt igår. Han spelade även till med lite boxplay. Han åkte ut för charging. Ta ansvaret, det gillar jag. Så att, skönt att gå till ett break, men en uppåtgående trend. Uh, det har varit väldigt jobbigt om det har varit åt andra hållet, för det är inget roligt att gå in i ett break då. Målvaktssidan, Arvid Holm etta, klar etta för mig, vad säger ni? Ja, har ju Haukeland gjort väldigt bra ifrån sig också, så att det är ju en trygghet att ha två bra målvakter. Men, och det, det funkar väl när, när det är så tätt på matcher, att man matchar båda, men, men sen när det väl drar ihop sig så är det nog bra om man har en, en uttalad förstemålvakt, det tror jag. Men det ska ju bli intressant att se, tycker jag, vad, vad händer nu när eh, de har de här långtidsskadorna och nu försvann eh, musik och, och man Är man ute och tittar på något nytt eller eh, kommer man att sitta lugn i båten? Eller? Eh, på, som det är nu så är, funkar det ju, men får de två, tre skador så vet man, då kan det se helt annorlunda ut. så ser det ut på jag vet inte vem som är etta, inte en aning. Men om vi går tillbaka till matchen igår. Rögle har ju definitivt första perioden igår. Haukeland väldigt bra. Och Sen strax innan slutet så gör han ju en monsterräddning när Simon Ryfors har tom bur och ska göra 1-0 till Rögle. Han tar den. Men de räddningarna så ger ju ditt lag chansen att vinna alla hockeymatcher. Hade det blivit 1-0 där hur har det sett ut då? Det vet vi inte i och med att vi var ganska skadedrabbade igår. Men vi pratar nyförvärv in. Ja, vi vet ju inte hur det ser ut ekonomiskt. Men vi bär väl inte på Rydahls nu. Mojsic är borta. Jocke Nygård har åkt tillbaka. Så att Det borde kanske finnas någon krona. Lavne, kommer han tillbaka? vet vi inte. Nu var Wiksten borta igår. Och då blev vi ganska tunna. Tredje femman igår spelade inte många minuter. Och det är väldigt mycket matcher kvar så att du behöver nog bredda truppen eh, lite till. Fastän att vi har juniorer som gör det jättebra. Men för att vara med bland de stora drakarna så får man nog se över bredden lite mer. Mm, jag kommer till det lite senare här men eh, backsidan här, Virta eh, är ju en riktig chef. Albert går framåt. Sen har du varit lite bland de andra spelarna att eh, den ena dagen är det den, andra dagen är det den och, och Bland eh, Mossi, kan vi tala om, läktaren ibland, på eh, plan ibland. Det, det har liksom inte blivit någon stabilitet i backsidan. helheten där. Nej, det... Jag tror ju att man tjänar på att liksom sätta laget så tidigt som möjligt och tro på, att ha en idé och tro på det. Även om man gör en, en halvdan insats, kanske får chansen igen. Och, och verkligen får spela ihop sig. Det är samma med, med, med kedjeformationerna, att man uh, försöker att behålla laget så intakt som möjligt uh, en längre tid. Uh, men backsidan, jäm, jämnast skulle jag vilja säga, det är väl Westin. Det, det, får, det vet du ju alltid i förväg vad du får och han levererar samma sak match efter match efter match. Men Det är ju roligt att Virtanen får uh, göra lite mål också, för det kommer ju att bli viktigt framöver. Det blir cirkus på baksidan där. Det snurrar runt lite. Ja, men det är klart det blir lite oroligt också när du har åtta som, de var då, som har varit jämna allihopa i stort sett. När du går på en fundering och undrar vem som får sitta idag. Är det min tur eller hans tur? Gör jag ett misstag i matchen? aha nu är det jag nästa gång. Ja. Mm. Man vet ju själv i och med att man har varit på massa olika nivåer. att ja, NHL exempel exempel, jag får inte göra fel för då är jag tillbaka i pressbox igen. Och mm. Den känslan är ingen bra att ha. Eh, och nu då när Moisek lämnade eh, Albert varit borta. Eh, då har ju de sex vetat som varit hemma att eh, jag kommer på att spela. Mm. Och plötsligt så kanske det blev lugnare och sen har Joel gått in och gjort det väldigt bra. Eh, och så fick Leo Lööf var sjunde. Så att, eh, nej, lugn och ro kanske. Mm. Forwardsidan här. Eh, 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 är bra naturligtvis, Daniel vart och sen så tycker jag att eh, Jacob Petersson börjar röra på sig lite. Ejdsell eh, eh, kan ju i sina bästa stunder lyfta lite men den som har varit bäst och som har gått framåt är ju, det är ju tyvärr inte så många i laget som helhet som har gått framåt som de har gjort tidigare säsonger. säsongen men Viksten är ju en som verkligen har tagit ett kliv framåt. Hårt arbete och väldigt, väldigt fina, han har lite kirurghänder nästan. Ja, men nu, där har du det här med, med självförtroende. Mm. Han gick in i säsongen, hade gjort en bra avslutning i fjol. Nu kommer Linkan tillbaka, Linkan tar sin plats, viksen hamnar någon annanstans. Men han red på vågen, han fortsatte göra sina mål. Och då lyfter du som människa, du lyfter och har självförtroende och vågar göra saker. Hade han inte gjort mål i början på säsongen, vart hade han hamnat då? Så att, det gäller att ha lite flyt också eh, och jobba hårt. Va? Så att, eh, men han har varit väldigt bra. Mm, på sidan, Thomas Tomas? Ja, Viksten är ju det stora utropstecknet och glädjämnet tycker jag. Det, sen är ju Petersson kommer ju mer och mer, det märks ju. Han kommer bli en stor storspelare. Så att det, centersidan är ju oerhört viktig så att det, det, det känns bra tycker jag. Mm. Men som sen, helhet så är det ju inte så många som har gått framåt bland backarna. Albert har ju gått framåt, han är ju ung. Viksten ja. också då, men, men i det stora hela då, så behövs det ju mer som tar steg. Va? Och det har gjort de senaste säsongerna. Ja, det kan jag väl För hålla att med allt om. Och, och framförallt en, en jämnhet efterfrågas. Det räcker ju inte att blixtra till ibland. Det måste vara lite över tid. Och framförallt höja nivån Fungerar det inte poängmässigt framåt, då måste du ändå kunna leverera ett bra defensivt arbete och att du gör rätt för dig i det spelet. För börjar man att fuska där och man är lite naiv i vissa lägen, då det straffar sig direkt. Jag tror, kanske inte som lag, men som formation så tycker jag den med Bäck, Jakobsson och Windenström, mm. som faktiskt har, har hållit uppe uppsättningen okay. många, många matcher. De faller aldrig ur ramen. På första perioden igång mot Rögle. Jätte, jättebra, va? det är ju de som orka... Serieledarna ja, in och Det är ju de som, som skapar lite målchanser. Mm. Det är de som gör kanske att vi är kvar i matchen tillsammans med Haukeland. Mm. Men vi kan inte förvänta oss att de ska göra massa mål. Så att de har tagit ett jättebra ansvar, vilket gör att vi kan gå in i julledigheten. Mm. Ganska trygga, ganska nöjda. Mm. Eh, men kan de fortsätta på samma nivå de har varit plus att vi kan skruva upp några till, kanske få in någon till ja, då kan det plötsligt se jättebra ut. Mm. För som Thomas säger, vissa stunder, ja, då är vi ju bättre än alla, alla lag. Vi spelar en, en, blandande i ishockey, de får inte låna pucken. Men tio minuter senare så ja, är vi inte kvar i hallen. kommer det så att vi inte kan ligga kvar där då? Jag vet inte. Mm, det är en gåta. <laughs> Men, men ni pratade ju nyss här om nyförvärv och sådär. har vi ju några unga juniorer som har prövat här. Och det, man vet ju inte vad mycket lagarna har i kassorna och sådana här saker för att värva. Och man ser ju på andra lag också. Till exempel, vi pratar om HV förut som tappar mycket. Det kommer att bli en del juniorer som kommer att vädras här under, ja, under resten av säsongen här på, på de flesta klubbar. Det kommer det att bli och det är jätteviktigt att det finns om, inte bara just för matcherna skulle utan även för träningar. Du måste ha fy, fyra, femme på, på, på isen för att kunna bedriva en bra träning också. Och, så det är jätteviktigt att de kan komma upp och, och fylla luckorna när det behövs. Men, men äh, man ska nog inte hoppas på att det kommer något underifrån nu som kommer att liksom vara med och bära laget. utan äh, vi har ju redan en del unga ganska oerfarna inne. så att, eh, vi, Antingen måste vi hålla oss borta från skador eller så kanske få in något tillskott. Vad säger du på juniorer? Som, ja. jag, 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 jag menar, Joel har gjort jättebra och, och Leo eh, som då får känna på det lite. Gör för, för övrigt sin första riktiga match nästan på tre månader med utlånat i Linden division 1. Han uh, har ju drabbats av så att Det ska bli intressant att se om han klarar av att spela många matcher nu och få mycket istid. Uh, men över tid så kan man inte ha för många unga. Det, uh, Joel har gjort det jättebra. Uh, men vi som jobbar på ungdomssidan, vi har ju också en plan. Vi är ett helt team som jobbar med dem, hur de är i, i nivån, i utvecklingen. Uh, när han är lämplig att ta det steget och det steget. Jag menar, alla jobbar tillsammans. Ifrån att Uh, Arvidsson som kör fysen till J18, till J20 till mig själv. Uh, och vi är ju jätteglada ju mer vi kan få se men inte för många samtidigt. Nej. Uh, och som ni var inne på lite tidigare också, påfyllning tänker jag på externt. Det har ju en ekon med ekonomi att göra men det är ju en del lag som har börjat redan. och Så fort man har hamnat en bit nere så, så har det blivit lite grann att man har tagit in, HV tar in, Örebro tar in, man tar in efterhand. Vad säger ni där? Vad tror ni? Vad kommer det att hända? Det där är 10 000 kronor frågan. Ja, – Här kommer första svaret. Ja. Lillis Nilsson, efter 25 januari. Den då? Mm. – Ja, det är inget dumt tips. Eh, Linus Johansson? <laughs> Kvar i Ryssland, tror jag, hela året. Ja, man, eh, jag vet inte, men har han ett rakt kontrakt där, eller? Vet inte, men det vore två otroligt eh, häftiga nyförvärv att få in i den där gruppen. Skulle de få in de två i det där laget då kan det bli som guld mm. För då vet vi vad vi får. En som levererar offensivt, en som är en fantastisk center, en, ledare. Ledare, en ledare i gruppen. Mm. Som vi kanske har saknat. Mm. Kan vi få en för tidig julklapp Hellas? Det hoppas vi på. Thomas Rundqvist, Roger Raggi Johansson, kul att vi fick vara med om en sista sammandrag, sammanfattning här inför, inför jul. Och till er andra, ni följer väl Glimt TV på zappa Telia. Kom hem. Har ni sappa hem. skruva in Glimt TV. Kan ni kan åtminstone sappa över dem om jag säger så. så ni, ni hittar in. Finns på sociala medier, Instagram, Facebook och eh, även på vår egen playkanal glimt.tv. Vi kommer även ha mycket bra julprogram här nu efterhand. Bland annat Albert Johansson inför junior-VM. Vi kommer att träffa biskopen. Vi Eh, julotta, mycket från kyrkan. Ha, ha några bra veckor här nu, och mer än det. Tack. Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Erkomi, kontorsmöbelhuset, även för hemmakontor. Extra öppet nu i december. Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Karlstad Racketcenter. Tennis, badminton och squash spelar ni förstås hos oss. Karlstad Indoor Golf. Älskar golf året runt. Hockeytown, Elektra Lindblad. Och Autohallen Husbilar.